brasileira, brasileira, eu avanço pelo mundo. Det har betytt massor. Man vågar mer. Man vågar kliva fram som man inte har vågat för. Jag tror att tjejjouren betyder väldigt mycket för den generella folkhälsan. Folk som känner sig ensamma kan få ett forum där man känner sig mindre ensam. Du är en massa. Mm. Hilda har ju under lång tid fokuserat på hantverk, för vi vet att det frigör någonting att få jobba med händerna och att skapa möten mellan människor. Det är ju det vi pratar jämt om inom folkbildningen, att det är i mötet med en andra som vi kan växa. Bättre och bättre dag för dag är våren, ja det är våren. I och med corona och alltihopa det här så kan man inte ha vanliga körsammankomster, utan då får man hitta på någonting annat. Och då har vi varit ute på såna här små grejer istället. Vi är ju så tacksamma när det kommer en kör och sjunger för oss nu i dessa tider när vi har mindre aktiviteter inomhus än vi brukar ha. Så just det här att kunna vara utomhus och med sång och musik, det betyder så mycket för alla våra boende. Det första var ju att språkcaféet stängde. Det blev ju katastrof för många. Jag har studerat på SFI och det är inställt nu. Coronatid, man kan inte gå till skolan eller språkcafé. Så vi kan promenera och hålla bra distans. Jag är jättetacksam. Att det finns en förening för oss just hjärt-lungsjuka betyder ju väldigt mycket. Just att man träffar andra som har samma sjukdom och sen att det finns aktiviteter som just är anpassade för oss. Ja, det viktigaste tror jag faktiskt är att göra avbrott i ensamheten. Det är inte alla gånger som aktivitet är viktigast, utan det är den sociala samvaron. Och de pratar och umgås, och det tror jag är väldigt viktigt. Det är för det vi är så pigga. En hund är ju totalt ren terapi, och får man inte ordning på hunden, då kan det bli jobbigt. Och det är det som jag känner är min roll här, att hjälpa folk att få ett mysigt liv ihop med hunden. Det är ju en trygghet att vara nära sin förälder, liksom man blir ju omfamnad och kan ha sjalen som ett litet skydd mot omgivningen. Men man kan också se vad som händer genom att bara rida huvudet lite grann. Man kan ju välja om barnet vill vara aktivt eller vila. Anknytning och trygghet, det är ju nummer ett för en liten bebis. Hur känns det för dig att så många i din familj går och lär sig teckenspråk? Det känns bra. Det känns verkligen bra. Ja, idag har vi haft en stor samling här kring rörelse för äldres hälsa. Och vi har kunnat konstatera att det finns många saker som är betydelsefulla. En av de allra bästa sakerna är att dansa. Det absolut bästa sättet att också skjuta upp demenssjukdomar. Vår mentala målbild, det är ingen Alzheimer. Och skulle någon få det så tar vi med dem också. Ja. Jag är ju bara 16, så jag gick ju på läget när jag var liten. Ja, alltså det är ju så kul, för jag minns ju så tydligt alltså känslan som jag ser att de har. Så det är ju helt fantastiskt att få vara med och skapa den liksom. Man får väldigt mycket olika saker på ett dansläger och man kan träffa nya vänner. De flesta som går här, det är ju, de är ju pensionärer då. Och istället för att, ja, kanske inte alla gör, men sitta hemma, så kan man lika gärna gå hit och ha lite trevligt här med andra gubbar. Det är en social verksamhet på något sätt, det tycker allihop.